Ja, det har jag planerat att göra. Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg på min kanal. Alltså jag är ganska irriterad. Alltså ja, jag hade bara ett samtal i typ 2 minuter. Om min tid för ADHD-utredning nästa vecka. Och ja, det är bra att de gör ett samtal innan. Men en sak jag stör mig som fan på är att de inte skickade ut någon information om detta. Alltså, man får ju skicka post hem eller post till min jävla digitala brevlåda eller skicka till mig på 1177 så att jag har någon aning om att ni ska kontakta mig. Den enda anledningen till att jag visste att det här skulle hända var för att jag själv kontaktade dem, för att de ville ju så här intervjua en förälder. Men så kom vi överens på det här första samtalet, eller så här när jag var där på, ja, fysiskt, att de kunde ringa. Och då ville jag bara fråga så här, ja men kan jag få en tid när ni ringer? För liksom så här, Hebbe vill gärna veta, för att hon är ju på jobbet och sånt här och vill veta om hon behöver gå iväg. Så då skickade jag ett meddelande för typ 2-3 dagar sedan. Och det är liksom så här, det är ju alldeles för nära för att de så här inte har hunnit skicka ut någonting än. Så de hade ju inte tänkt göra det. Och då fick jag liksom som svar, nej men du har samtalskontakt den 25. Och då kommer jag ringa dig. Och jag liksom bara, men alltså det kan man ju inte bara så här anta att någon har tid att svara på telefonsamtal klockan 9 en onsdag. Jag hade tänkt att jag skulle åka på second hand idag, för att det var ganska länge sedan jag var iväg. Och det hade varit kul att bara så här kunna åka. Så veckan innan jag börjar skolan, innan allting liksom drar ihop. Jag kanske inte kommer ha så mycket tid sen. Men Sebbe tappade sin husnyckel. Eller nyckeln till vår ytterdörr. Eller ja, dörren till vår lägenhet. Han tappade nyckeln igår. Vi letade utomhus. Vi körde tillbaks till hans jobb. Letade på parkeringen där och sånt. Men vi kunde inte hitta den. Så nu har vi bara en nyckel. Och den behövde ju Sebbe ta i morse när han skulle till jobbet. Så jag har ingen nyckel, så jag kan liksom inte lämna lägenheten. Så det blir ingen second hand för mig idag. Jag är så trött. Så jag tror vi gör så här att jag återkommer om några timmar. Om jag mår bättre. Alltså jag har ju fått hem sömntabletterna som jag beställde. Och jag tog dem första gången i förrgår. Sen även igår. Och jag vet inte om det är de som spökar lite. Men alltså igår, jag var så trött hela dagen. Och då hade jag ändå somnat alltså innan 12 tror jag. Vaknade några gånger på natten, men det brukar jag liksom göra. Så jag hade ändå liksom sovit mer än vad jag brukar göra. Men alltså jag var så trött igår. Som tur så hade jag typ ingenting att göra igår. Eller jo, det hade jag. Men jag blev färdig med det snabbt, för att jag gick upp ganska tidigt. Jag gick upp vid 7 när Sebbe stack till jobbet typ. Så jag hann göra allting jag skulle göra under dagen, alltså innan klockan var 12. Men alltså jag var så trött. Ett, för att jag steg upp tidigt liksom. Alltså jag är liksom ingen morgonmänniska. Min energi, jag har energi typ såhär 4 timmar på en dag. Om jag då går upp tidigt så tar ju energin slut mycket tidigare på dagen. Ja, skitsamma. Men jag var så jävla trött igår. Alltså jag var tvungen att sätta mig vid datorn och spela Sims och kolla på serier, för annars hade jag somnat. Och jag vill inte somna under dagen, så jag måste ju göra såna saker för att hålla mig vaken. För då är jag ändå, då måste jag göra någonting hela tiden så här. Jag kan inte somna samtidigt som jag gör det. Men jag var så trött, och liksom emellanåt så bara jag liksom satt lite så här, bara sov lite. Sebbe, när han kom hem, och så han bara liksom, vad fan är det för fel på dig liksom? För jag satt i köket, för jag kokade kaffe, för jag var sugen på det, så jag skulle ta kaffe.
Och under tiden som jag väntade på att kaffet kokade så var jag tvungen att sätta mig ner på köksstolen. Och jag liksom satt så här, alltså jag var så trött, jag orkade inte hålla ögonen öppna liksom. Och han bara, vad fan är det för fel på det liksom. Idag är det lite bättre, alltså jag är fortfarande skittrött. Men i natt har jag liksom inte sovit så mycket. För jag somnade skitsent, jag kunde inte somna igår även fast jag hade tagit tabletterna. Jag så när klockan var typ 2 så tog jag en tablett till för jag bara, alltså det funkar inte. Så nu är jag ju trött för att jag inte har... För att jag knappt har sovit någonting. Ja. Men jag vet inte om det är tabletterna som gör mig extra trött. För jag känner mig också så här skittrött idag. Typ som att jag inte kommer kunna hålla mig vaken. Alltså ja. Jag ska spela Sims för att hålla mig vaken. För att liksom säga, jag vill inte somna på dagen. Jag vill inte det för det påverkar ju liksom sömnen. Man ska inte sova på dagen, man ska sova på natten, ni vet. Men jag kan liksom inte hålla mig vaken. Jag ska spela Sims nu, jag ska kolla på serie. Jag har börjat kolla på Skins på Netflix. Och igår började jag också även titta på American Horror Story igen för att jag kollat färdigt på The Tribe. Alltså mitt serietittande är lika kaos som hela jag. Alltså så här, jag kollar på typ 5 serier samtidigt och så alternerar jag mellan dem beroende på vilken dator jag typ sitter med, eller om jag sitter på tv, eller om jag inte har inloggning på mobilen, för där har jag typ inte Disney Plus så där kan jag inte se American Horror Story, så då ser jag på Netflix då. Och alltså, och nästa steg är väl typ så här att jag kollar en serie på mobilen och en serie på datorn och en serie på tv samtidigt. Sen fick jag även ett så här notis från Postnord. Mitt paket, det här som jag har pratat om jättelänge från Stylevarna, det ska komma imorgon. Alltså jag blir så chockad för att jag var helt övertygad om att paketet skulle fastna i tullen liksom, för det är ju utanför EU. Beställer man utanför EU så ska man ju liksom betala tull. Men de har ju typ så här skickat det som att det är typ en, jag tror de har gjort så att de har skickat det som att det typ är en present. Just för att avsändaren står liksom så här från Roger. Att det är från en privatperson. Att de typ så här fuskar lite med det för att ens paket inte ska hamna i tullen på samma sätt. Och mitt verkar ha gått igenom nu. Och jag fick nu så här att jag bara skulle välja hur jag ville att det skulle levereras. Så då kunde jag välja hemleverans imorgon. Jag trodde heller inte jag skulle få hemleverans. Så paketet kommer komma imorgon. Alltså det har ju tagit lång tid, det kan inte ha tagit så lång tid. Alltså det är bara jag som är väldigt otålig. Går det på 5 sekunder så tar det lång tid. Men det har nog ändå tagit typ 3 veckor sedan jag la beställningen. Och jag hade förväntat mig att det skulle ta typ en månad eller så. För att det har jag hört andra säga. Men ja, nu kom det och ja. Det är Danmark nu kan jag säga. Så imorgon får jag det. Alltså jag är så taggad, jag ska visa er imorgon allting. Ja. Men alltså jag är så taggad på det paketet, åh. Jag kände att när jag fick den notisen om att mitt paket var här, så min energinivå gick lite uppåt. Jag blev lite mer glad för det. Alltså jag skulle göra så mycket idag, men alltså jag orkar inte. Vi får ta det i antingen ikväll om jag så här får magisk energi från Gud den allsmäktige. Annars får vi ta det imorgon. Alltså jag har varit så dålig på att vlogga idag. Men ja, alltså det har inte hänt så mycket. Jag har varit så sjukt trött. Jag spelar lite, sen efter det så har jag mest bara kollat på tv. Jag, Selma och Siri har legat här i sängen. De har sovit och jag har kollat på Skins. Så jag har hunnit med några avsnitt och sen så... Alltså, Sebbe är också typ helt av banan. Som igår, han tappade nyckeln. Även igår så har han tagit fram... För jag hade satt in en hel kastrull med chili sin carne som jag har gjort. Och det är liksom maten vi ska ha för hela veckan. Jag åt inte kvällsmat igår. Så han tog fram den själv och tog till sig själv. Men sen har han inte satt in den. Och det märkte jag. Typ så här klockan 2 idag. För att jag skulle sätta in i diskmaskinen. Och så tar jag tag i grytan och så känner jag att den är tung. Och så öppnar jag locket och bara.
Där är chili sin carne, ja. Så han hade glömt att sätta in den. Och då var hela veckans mat förstörd. Så jag smsade till honom. Bara ja. Då får vi banta resten av veckan. Men nej. Så blev det inte riktigt. Men han fick köra inom Coop innan han körde hem från jobbet. Köpa fryspizzor. Så vi åt fryspizza till middag idag. Och den var inte alls god. Det var Coops mozzarella pizza. Alltså den var inte god. Den smakade typ ingenting. Det var massa lökbitar på som inte alls var gott. Do not recommend. Men jag ska äta det imorgon också. Han köpte det. Och sen så tänker vi att vi ska köpa så att vi kan göra tacos i helgen. Jag har plockat fram en påse med sombreros. Så jag ska bara vänta på att Sebbe kommer hit. Han ska bara spela färdigt och så ska vi kolla på tv och äta. Alltså jag tror nog sombreros är nog typ mitt favoritsnacks. Alltså det är så jävla gott. God morgon. Idag är jag mindre trött. Så idag tänker jag att jag ska göra... Oj. Att jag ska göra allt som jag egentligen skulle ha gjort igår. För nu är det ju så här att på måndag börjar jag plugga. Jag har första skoldagen. Ja, jag ska förbereda allting. Jag tänkte att jag ska lägga ner allting jag vill ha i min väska i väskan. Se så allting får plats. Jag tänkte så här installera alla appar jag behöver på min dator. Så det är gjort. Jag har redan fixat vissa grejer. Så här, jag fixade mecenatkortet häromdagen. För jag ska ju köpa Skånetrafiken-kort. Och alltså jag vågar inte chansa. Jag ska ju köpa student. Till studentrabatt. Men alltså ni vet kontrollanter. Det skulle inte förvåna mig om jag går på tåget första dagen. Inte har fixat med mecenatkort och sånt här. Och så... kommer kontrollanterna och så ska de se om jag är student. Ja, jag har fixat med det så att jag liksom kan uppvisa att jag är student. Och sen har jag också så här hela veckan suttit och så här planerat hur ska jag ta mig dit. Det är liksom inte så här att jag kommer behöva åka dit varje dag, utan så som det ser ut så är det bara 2 gånger i veckan på plats. Var jag liksom så här bara, men då är det inte så nödvändigt att jag liksom köper ett månadskort, för att då kommer jag ändå inte åka tåg och sånt så mycket. Så tänkte jag, då köper jag så här flexbiljett. Då är det bara 10 dagar på 30 dagar. Och så tänker jag, ja men tänk om jag typ så här någon dag behöver åka någon annanstans som liksom inte har med penningen att göra, eller om jag och Sebbe vill åka in till stan och sånt här. Då kommer jag behöva köpa mer biljetter. Och då kommer det bara sluta med att det kommer kosta mer än vad ett månadskort kostar. Och sen så har jag också räknat på det, för att om vi ska vara helt ärliga, det är så mycket billigare att köra bil. Det är det. Och jag har liksom tillgång till bilen, och det tar också jättemycket kortare tid. Det tar 40 minuter att köra medan det tar nästan 1,5 timme när jag ska ta buss och tåg. Så man sparar in väldigt mycket tid på dagen. Men sen har vi ju det här problemet med parkeringar. Alltså det är så dyrt att parkera i Malmö. Och det var liksom där priset skenade iväg. Och sen så räknar jag också på det så här. Ja men om jag bara köper biljetter för de dagarna jag ska åka. Det blir över 1000 kronor. Och då blir det också billigare liksom med månadskortet. Så ja. Det är vad det får bli. Så det är liksom det jag har sysslat med. Gjort flera ekonomiska uträkningar på. Vad som är bäst. För jag kommer ha en väldigt tajt budget, om man säger så. För jag har ju bestämt mig för att jag inte ska ta något studielån. Jag tycker det är det bästa alternativet för mig. För nu har jag ju, jag började ju plugga och då fick jag en utbetalning för en månad. Och det har jag betalt tillbaka på nu. Och det har liksom bara varit 7000, och det har varit jävligt tråkigt att sitta och betala tillbaka på. Och då tänker jag bara hur jävla tråkigt det kommer vara att betala tillbaks typ 100 000. Så jag har bestämt mig för att jag ska inte ta något studielån. Utan jag bara ansökt om studiebidraget. Vilket jag inte tror att jag kommer få. Kanske inte ens detta året. För att jag måste bli godkänd på viss poäng för att kunna få utbetalt. Eftersom jag hoppade av en utbildning.
Och jag vet inte hur snabbt det liksom kommer att gå. Att skolan kan skicka in resultat. Så jag har inte förväntat mig att jag kommer att få något studiebidrag det här året. Men sen då när jag får så kommer jag bara liksom få studiebidraget. Och det är typ på 3000 någonting. Det jag också har gjort den här veckan, som ni inte har fått se, det är mer att jag så här planerat lite vad jag ska ha för mat. För jag kommer ju behöva ha med mig lunch 2 dagar i veckan. För det är också ett bra sätt att liksom spara in på pengar, det är att ha med sig lunch själv. Det är mycket billigare än att gå ut och äta. Kanske lite tråkigt för typ så här ingen annan gör det. Alla andra går alltid ut och äter, men ja, får man sitta ensam. Men så får det vara. Men jag vill ju inte så här ha med mig så här matlåda som jag kanske behöver värma och sånt. Men jag kommer på lite grejer som ja, alltså så här kalla luncher som man kan ta med sig. Som typ pastasallad eller någon wrap eller så. Okej, ska vi börja med datorn kanske? Jag vill försöka logga in på min egna iCloud också. För just nu är det liksom Sebbes allting på datorn. Jag vill gärna kunna synkronisera liksom, ja, med min kalender och allt sånt där. Alltså usch, vad jobbigt är att använda en sån här platta för att göra allting. Alltså känner ni också så här att ni, ju äldre ni blir, ju mer så här, alltså ni har inte tålamod till att lära er grejer. För alltså jag känner att jag börjar typ bli så här en gamling som så här, jag vägrar lära mig om det inte är som det alltid har varit liksom. Alltså så här, jag hatar att jag är så. För att liksom förr var jag ändå en sån här person som alltid liksom, ja men alltså jag kunde ju sitta vid en dator och bara klicka mig fram och bara lära mig massa saker och bara bestämma mig för att det här ska jag kunna, och jag brydde mig inte om att jag inte kunde det, utan jag bara försökte göra det. Alltså nu, om det inte funkar direkt så typ skiter jag i det. För nu så här, när sånt här inte funkar så är det liksom så här, då vill inte jag med detta. Då vill inte jag göra det. Alltså jag känner så här att jag är väldigt bekväm i, alltså så här, det jag kan göra, det kan jag liksom, det på det sättet jag vill. Alltså jag har väldigt svårt att så här gå utanför boxen. Och jag känner att jag har liksom inte så här tid eller tålamod att sitta och läsa igenom massa saker. Jag tror nog det är för att jag typ så här alltid är stressad. Så då känner jag liksom så här att jag inte orkar göra någonting. Eller så här, ta mig tiden till att göra. Hur gör man? Alltså jag får googla. Hur loggar man ut från iCloud? Hur loggar man ut från iCloud? Okej, hur gör man en ny profil på? Ställ in ny användare. Tack. Ja, det. Jag tänker att jag gör mig en egen. Så här. Inloggning. Tova Brobeck. Så kan jag använda den. Så kan Sebbe fortfarande ha. Skapa användare. Så gjorde jag mig själv också till admin. Så kan jag också ändra på datorn liksom. För det känns lite konstigt om jag. Ja, det känns jobbigt om jag inte ska kunna göra det. Det är det här som tog mig typ så här 10 minuter. Och göra nu. En egen sån här. Spöket valde jag. Så att, så borde jag liksom kunna logga in med min egen iCloud. Kan man ju tycka. Sen är jag lite så här osäker också. För jag vet inte om vi får tillgång till såna här program genom skolan. Att man liksom får licens för att kunna använda det. Eller om man behöver betala för det själv. Det stod liksom inte i informationsbrevet som jag har läst. Så vi får se på måndag. Men om det är så att man behöver betala för det själv så behöver jag bara uppdatera min så här prenumeration på Adobe. Så det jag tänkte göra är att jag ska ha min egen iCloud här så att jag kan synka denna datorn med min dator och min mobil. Jag har ju redan mobilen och datorn synkad så att alla bilder kommer över, min kalender, sådana saker. För det är mycket lättare att bara ha det, ja, gjort. Och sen allting, sen kan man ju också synka så här sin Photoshop, alltså hela Creative Cloud, så att
det också är synkat så att jag kan få projekt som jag gör och sånt. Jag fick inte Teams att fungera på min dator. För jag provade att logga in, men det gick inte att logga in. Jag fattar inte varför, för det funkar på webben. Men sen när jag laddade ner Teams-appen och skulle logga in så stod det att jag inte fanns som användare. Det var jättekonstigt. Nu är jag synkad med min iCloud och allting sånt och så fan vad bra. Jag behöver ladda ner Google Chrome också. För det är webbläsaren som jag använder. Så här ser min Chrome ut. Jag har så här rosa tema. Bitmoji kanske jag inte riktigt bryr mig om. Alltså jag säkert synkroniserade för ett tag sedan. Och då kom alla så här grejer upp, så här bokmärken som jag hade sparat. Och då var det liksom så här, sen jag har använt min MacBook i gymnasiet. Så då kom alla bokmärken upp som jag har sparat i gymnasiet. Så det var en massa så här bloggar och sånt som jag följde. Så jag gick in på alla, men alltså det var ju typ inga av de bloggarna som fanns kvar längre. För liksom, vem fan bloggar? Men det var lite kul, men nu har jag tagit bort typ allting. Men det var så här massa saker som jag hade sparat som kom upp. Så det var lite kul. Hur ser man? Lipbalsam. Handsprit måste vi också ha. För en plats i den här lilla necessären jag gör det. Här är typ allt som jag så här alltid tänker att jag ska ha i väskan. Så datorn såklart och sen även laddare för batteriet tar ju ändå slut någon gång. En nagelfil är ett måste, ni vet om man råkar bryta nagel och sånt så vill man ju oftast fila till det. Här är min plånbok, det är egentligen ett mobilskal. Men jag använder det som plånbok, så ID och sånt. Penskrin. Alltså jag tycker det här är så fint. Så här rosa och lite holographic. Yes. Överstrykningspennor, suddgummi, massa blöjortspennor och sen mina såna här friction-pennor. Det är såna som man kan sudda ut, de är skitbra. Åh gud, jag har glömt det viktigaste. Jag får inte glömma min almanacka. Den är typ viktigast. Sen har vi ju en necessär. Och här har jag så här såna saker som jag liksom alltid vill ha med mig och tycker är jätteviktigt. Handsprit, läppbalsam är liksom alltid jättebra att ha med sig också. Deo, detta är faktiskt Sebbes, men jag har bara en deo så jag kan, ja. Jag snor den. Sen massa tamponger och bindor ifall jag skulle få mens, en hårsnudd, en pincett, ja. Och allt detta fick plats i den här jättelilla necessären. Det trodde jag faktiskt inte. Det blir ju inte så mycket saker. Jag har redan några grejer i väskan, typ så här en sån här scrunchie. Jag vet inte riktigt om den här funkar. Jag rensade ju min väska för inte så jättelänge sedan, så den är ju väldigt tom. Så här gott om plats. Så ja, så här ser det ut. Här är ganska mycket plats, alltså att lägga grejer på höjden. Men det är ju ganska bra för jag kommer ju behöva ha med mig lunch. Då kan jag lägga den här lunch, jag har en sån här... Vad heter det? Alltså typ frysväska. Som är till lunch. Så jag kan lägga det ovanpå och älskar bara ha den i handen. För den är som en liten väska. Och där är plats till vattenflaska. Jag kommer ha den här väskan först. Jag har ju köpt en annan väska. Men jag tycker typ den ser lite konstig ut nu. När det fortfarande är varm. För att den är i sån här puffjacka, Michelinjacka material. Och den kommer vara assnygg sen när det blir lite kallare i höst och i vinter. Men just nu så tycker jag det ser lite konstigt ut. Så jag ska vänta med den. Men jag kommer använda den sen. Så än så länge så använder jag denna väskan. Men nu är väskan packad och klar. Jag är redo och... alltså det känns bra. Det var Selma som... hoppade lite och förstörde min lilla kamera. Kamerastativ här. Jag tittade in här. Så sitter där en jävel i korgen. Hej. Åh. Titta in. Får du ens plats där i? Tydligen. Nu försvinner hon helt. Nu kommer Seyma. Nej, inte bita henne, Seyma. Prila den jävlar. Alltså det är ju sjukt att hon får plats där i. Nu kolla hur spisig. Du får inte bita henne i öronen. Seyma. Mm. Nu kommer Seyma igen. Kolla!
Gömde du dig? Nu har hon något skit för sådär. Hon såg någonting där. Oj, ja. Då skulle hon klättra upp i vasken. Vad gör du? Ta inte sönder väggen där också, Siri. Snälla. Pusemisen. Jag var en liten runda på Maxi bara veckohandlade. Om ni vill se allt jag har köpt och allt jag har lagat så följ mig på TikTok. För där kommer allt sånt komma upp. Men det blir lite så här för kommande vecka och sen lite mer för att... ja, vi behövde ju tacos nu till helgen. Och sen så tänkte vi att vi ska äta spaghetti och köttfärssås i veckan nästa vecka. Men vi ska äta carbonara på helgen så det blir lite extra. Tungt. Yay! Alltså jag är så taggad. Så här ser det ut. Alltså det är så mycket saker. Innan jag börjar visa så har jag beställt från Stylevana. Och Stylevana är ungefär en liknande hemsida som typ YesStyle, om ni vet vad det är. Stylevana säljer i alla fall koreansk och japansk. Kanske annan asiatisk hudvård. Ja, som är svår att hitta i Sverige. Det är ganska billiga priser. Mitt paket hamnar inte i tullen. När jag beställde för YesStyle har det gjort det. Men nu skickar de ju det här som alltså... ja, alltså typ som ett vanligt paket från en privatperson. Så det är troligtvis därför. Men... man får ju räkna med att det hamnar i tullen när man beställer utanför EU. Från att jag la min beställning tills jag fick hem det tror jag det gått 3 veckor. Så ganska lång leveranstid, men det skickas från Hongkong så. Och det tog väldigt lång tid, alltså från att jag la beställningen tills de faktiskt skickade. Det var typ allt jag kan komma på nu, så vi kör. Okej, vi har 3 stycken serum från, vad heter det här märket? Beauty of Joseon. Jag tror man säger det så. Så 3 olika. Jag får med att de har 4 stycken. Men ja, jag köpte bara 3. Den ena är Revive Serum. Sen denna heter Glow Deep Serum. Och denna heter Glow Serum. Jag har hört jättemycket bra om de här. Så ja, nu ska jag testa lite. Vi har 2 stycken oljerengöringar. Båda 2 kommer från Softimo. Jag vet inte hur man säger det heller. Men denna heter Speedy Cleansing Oil och denna heter Deep någonting. Så här ser de ut. Jag älskar ju alltså så här flytande oljerengöringar. Så jag ska testa och se om jag tycker om de här. Jag har ett All Clean Balm från Heimish. Den ser ut så här. Och det är då ett cleansing balm. Jag är inte så förtjust i cleansing balms för att jag gillar inte riktigt konsistensen, men jag har hört så himla mycket bra om den här. Så den här tänkte jag faktiskt börja med och testa. Alltså jag har köpt så mycket SPF, alltså så mycket. Bior UV någonting. Can Make Mermaid Skin Gel UV. Och liksom alla de här som jag köpte är sådana som jag har hört asmycket bra om. Och om det är någonting som man ska köpa när det kommer till asiatisk hudvård så är det SPF. Och deras SPF är så himla mycket bättre än alla europeiska solskydd som görs. Och alla amerikanska solskydd som görs. Liksom våra solskydd, även fast de kanske så här vissa är lite bättre och inte är så kladdiga, så är det ändå inte så kladdfritt som en asiatisk solkräm. Alltså det är liksom som en vanlig ansiktskräm. Man känner inte av det. Det är så bra. Jag köpte också, den här har jag hört så mycket bra om. Beauty of Joseon Relief Sun SPF. Jag har en SPF från, heter det Isentree? Jag är osäker. Men Hyaluronic Acid Watery Sun Gel. Alla är SPF 50. Nivea UV Super Water Gel. Den här har jag hört väldigt mycket att det ska vara bra under sommarhalvåret. I alla fall när min hud blir lite fetare så ska den här vara jättebra. Sen har vi
Suncut UV Perfect Gel någonting. Och de här är, alltså, här är så mycket i dem. Jag tror det är 100 ml i. Det står liksom på japanska, alltså. Det är lite svårt att så här hitta. Men jag får mig att det är 100 ml i alla fall. Och alltså de kostar typ så här 100 kronor. Alltså det är jättebilligt för SPF. Jag tror det var alla SPFs. Jag köpte från I'm From. Köpte jag deras Mugwort Essence. Och deras Rice Toner. Den här ska vara väldigt bra. Få typ lugna huden om man är lite irriterad. Den innehåller bara mugwort. Har jag för mig. Det är bara en ingrediens i, tror jag. Ja. Och det ska vara väldigt bra på lugna huden som jag sa. Och sen rice tonern har jag hört ska vara väldigt återfuktande och bra. Och om ni vill se alla de här produkterna när jag använder det och allt sånt här. Följ mig på TikTok för det är liksom där allt sånt här hamnar. Vad är detta? Oh. Den är från Purito. Cica Clearing BB Cream. Så en BB Cream. Healthy Looking Glow Flawless Coverage. Den här är jättetaggad på att testa och se om den är bra. Jag köpte även en annan produkt från Purito. Dermide Cica Barrier Sleeping Pack. Ja, det är en nattmask. Eller en nattkräm. Vad är detta? Oh, Enzyme Powder Wash. Från Tosu, vad står det? Tosu Wong, tror jag. Det så här speglar sig jättemycket, ser jag inte. Och det här är så att pulver man häller ut i handen, blandar den med vatten och så blir den exfolierande ansiktstvätt. Och jag har tänkt att den här ska jag använda de dagarna jag sminkar mig, så typ så här 2-3 gånger i veckan. För att få bort liksom döda hudceller så att sminket lägger sig... så att sminket lägger sig finare när man är färdig med hudvården. Och det här ska vara en dupe för Dermalogica, någon sån här exfolieringspulver de har. Som för övrigt är asdyr. Vi har en... Är det en toner? Ja. Haru Haru Wonder. Så här ser förpackningen ut. Black Rice Hyaluronic Toner. Och det här är återfuktande toner. Jag har verkligen så här fokuserat på återfuktande produkter och produkter som hjälper hudbarriären. För att det är vad min hud älskar. Här är en annan toner också. Claire's Supple Preparation Unscented Toner. Den här har jag tror jag använt 2 hela flaskor av denna sedan innan. Jag älskar den här. Super återfuktande, jättehärlig. Fungerar alltid oavsett om min hud liksom är jätteirriterad eller om jag är extra... olje en period eller extra tår. Alltså den funkar hela tiden. Jag älskar den här så himla mycket. Samma sak med det här serumet. Också från Claire's Rich Moist Soothing Serum. Det här är också en sån här produkt som alltid fungerar. Sen har vi en produkt till från Claire's. Den har jag inte testat. Rich Moist Foaming Cleanser. Och väldigt många tycker den här är väldigt bra. Sen så har vi en kräm från Song Jung. Barriär Intensive Cream. Ja, det ska bara vara en kräm som är väldigt bra för hudbarriären. Sen så fick jag en test. Oh, det här har jag velat testa, det här schampot faktiskt. Jag vet inte riktigt vad det heter, men jag... Oj! Jag har sett ganska många på Instagram. Jag tror det var Margareta Gräs och sen någon annan som jag följer också som har testat det här. Jag vet att Margareta Gräs sa att schampot var bra, men den andra som jag följde sa att hon inte alls tyckte om det till sitt hår. Men jag har varit lite så här, jag har velat testa det, så nu kan jag testa. Och sen till sist så köpte jag såna här finplåster. Bara såna här genomskinliga patches som man sätter på. Om man har finnar så att man inte pillar på finnarna lika mycket och så här. Och ja, det var faktiskt allt som fanns i den här lådan. Men ja, alltså jag är så nöjd, jag kommer absolut att beställa från Stylevana igen. Har varit väldigt... smidigt och enkelt. Det enda som är tråkigt är att det tar så lång tid att få paketet. Men det skickas liksom från andra sidan jordklotet. Så det är inte så konstigt. Alltså. Det här. Livets gåva till mig. Jag tänker att jag ska testa den ena rengöringsoljan nu. Jag har ju varit utan rengöringsolja aslänge nu. För jag
Jag gjorde så upp min MAC Cleanse of Oil och sen så ville jag köpa ny. Men alltså de har varit slutsålda aslänge. Jag tror fortfarande inte de har kommit in i lager än. Jag valde den här. Speedy Cleansing Oil. Och så står det en massa saker som jag inte kan tyda. Jag kan inte säga vad det innehåller för att ja, jag förstår inte någonting här. Alltså på hemsidan och på de flesta sådana här hemsidor så brukar ingredienserna och sånt här stå på engelska. Så där kan man liksom så här läsa mer om grejerna. Även beskrivningarna och sånt här är på engelska. Men liksom på själva förpackningarna så står det ju ja, i detta fallet på japanska. Men vi kör. Och nu har jag en så här super vattenfast mascara som alltså är så svår att få bort. Typ de senaste 2-3 veckorna så har jag haft mascara-rester hela tiden för jag har inte kunnat få bort mascaran till 100%, för jag brukar alltid använda en typ mascara. Men denna gång köpte jag en vattenfast och ja, jag har inte fått bort den med rengöringen som jag har. Ja, alltså den löste upp allting. Och allting på ansiktet också. Så tar jag bara, åh det svider i ögat, jag har fått in mascara i ögat. Jag tar bara lite vatten för att göra den så här mjölkig. Så ska jag bara tvätta av den och det är när man tvättar av den som jag tycker att man märker. Eller jag märker om jag tycker om den eller inte. För om det lämnas en äcklig hinna på huden efteråt. Så är det inte en rengöringsolja som jag tycker om. Ja men alltså det blir skitbra. Kolla, all mascara är borta. Allt smink är borta. Alltså det är verkligen ingenting kvar runt ögonen. Precis vad jag var ute efter. Och huden känns väldigt skön och härlig. Ingen äcklig hinna som ligger kvar. Huden känns återfuktad. Ja. Superbra. Jag tänkte egentligen testa cleansing balmet idag. Men jag skulle spela in en TikTok på det. Och mitt sån här stativ med ring light på. Ja, batteriet var urladdat. Så jag är tvungen att ladda det. Och det kommer inte hinna bli klart idag. Så jag får spela in det imorgon istället. Men ja, alltså jag ska inte göra jättemycket mer idag. Så jag tror faktiskt att jag kommer säga hej då till er nu. Tack så jättemycket för att ni har tittat på den här vloggen. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hej då.